säsongen så är det ju ett allsvenskan och superettan. Så är ju detta det största. Och så att, ja, det är ju stort intresse för Luleå. Alltså det ökar ju för varje år. Omsättningen ökar för varje år. Så det är nog mycket större än vad man kan tro, tror jag. Ja, alltså, det. Ser ni, hur, om ni har något sånt här färdigt tips, nu förstår jag att det kanske inte är så lätt att dra upp kort armar och sådär, men om det nu är ett större intresse än vad vi kanske egentligen tror ute bland föreningarna, skulle föreningen kunna göra någonting för att på något sätt dra lite vinster av det här? Och då menar jag inte i termer av att vi ska tjata på Svenska Spel med högre bidrag eller någonting sånt, utan finns det någonting, tycker ni, som ni ser här, det finns ett stort intresse. Hur kan det här genereras till föreningarna? Och vad kan föreningarna göra helt enkelt? Du menar rent affärsmässigt för de som tjänar pengar? Ja, men kan man koppla det här till någon form av ökad publikdragning eller på något sätt? Finns det, om vi nu konstaterar att det finns ett antal spelare som är intresserade i Division 1 och sen jobbar vi rätt mycket med publikrekrytering. Ja. Jag vet inte, det här är inte, vi sätter ju bara oss. Ja, så att, men det finns ju många grejer som man kan göra som vi gör med andra idrotter, att man kan till exempel få mer publik på matcherna med spelkortet. Till exempel så kan man köra en driver, ja, du går in gratis på matchen via spelkortet och sen så går du in med den summan som det skulle ha gett då till föreningen istället, eller 50% av det. Det är väl en grej som jag vet vi kör på en del allsvenska matcher och Superettan. Det är väl en del, och sen så vet jag inte hur mycket på alla klubbarnas hemsidor så kan man ju ha en banner för Svenska Spel. Och sen alla som spelar där via får ju intäkter den vägen. Och ja, ni som inte har det så är det absolut värt att tänka på, för jag tror du kan sitta in lite pengar utan att göra något jobb egentligen, utan det går automatiskt. Och sen marknadsföra just att alla de som har sitt hjärta på något speciellt klubb, jag menar nog klubbadress, går in där när man sen ska spela. Ja, för då går det till den egna klubben. Mm. Så att, det är väl bra. Mm. Och sen har vi väl börjat med, som sagt, jag är inte helt insatt, men i den här ungdomsbonusen är väl en ganska ny grej för i år, va? Ja, helt lite landbonusen i höstas. Ja, just det. Så att, ja, det är väl lång grej. Bra. Frågor, funderingar till Svenska Spels representanter? Det är bara att gå hem och öppna på boken. Ja. Bra! Då säger vi tack så mycket till er.